God morgon! God morgon! Klockan är nu 6. Yes, Batman har inte gått upp än utan ligger och sover. Han är skit morgongrinig idag alltså. Mm-hmm. Affa och han har typ legat och morrat i varsitt hörn åt varann. Men i alla fall, varför är vi uppe så här tidigt? Jo, för att vi ska göra en challenge. Ja. I nyvaket tillstånd. Jag ser på mig solglasögon och det är för eran skull. För att jag ser ut som, jag vet inte ens vad. För nu är jag så trött att jag inte orkar förklara vad jag ser ut som. Men det är något brutalt fult i alla fall. Mm. Och jag vet inte ens vad heter, så jag vet inte ens hur jag kommer kunna klara de här frågorna. Ja, i alla fall, vi ska ställa frågor till varann och se vem som kan mest om den andra i nyvaket tillstånd. Vi har fått hjälpa Daniel som har skrivit frågorna, och det roliga var att han döpte mejlet till superviktiga frågor öppnas absolut inte förrän imorgon. Ja, ja, det är så bra att han går in för det. Är du redo? Utmanar redo! Ja! Nu kör vi! Okej. Okay. Grannarna vet att vi är vakna i alla fall. Ja. Är du redo, Buppen? Nej. Nej, han är inte redo. Okej, jag ställer första frågan. Yes. Vad är det dyraste jag har i hemmet? Har du redan pluggat på frågan? Ja, den första frågan har jag bara läst på. Vad är det dyraste du har i hemmet? Jag. Ja, men jag är din käraste ägodel, eller vad man säger. Ja, men det var ju inte käraste ägodel, det var ju faktiskt dyraste här i hemmet. Och... Ja, men... Fel! Ja, men då ska jag i alla fall få gissa på en ägodel då. Det är ju någon väska kanske. Nej, någon jacka eller någon... Några skor. Håret! Håret! Hunden! Ja, det dyraste jag har. Jag vet inte! Ja. Affe är faktiskt det dyraste jag har. Ja, men då fick jag ju rätt. Jag sa ju hunden. Ja, men... Så himla fel. Ja, Affe är faktiskt det jag har. Och varför inte Batman är där? För att Batman var på extra pris. Det är faktiskt sant på riktigt. Han var på nedsatt pris. Det var ingen som ville köpa honom för att han var för stor för sin kulle. Så då tyckte vi jättesyn om honom för att han var god ändå. Mm. Ja. Men nu får du läsa din fråga. Yes, då är det min tur. Inget poäng till mig alltså. Nej. Varför har jag smutsiga eller bajsiga naglar? Alltså svart under naglarna. För att du inte... För att du har jätteskitigt tangentbord och river massa och kliar dig. Jag har ju bara hittat på det där med tangentbord och bara får en anledning varför jag svarta naglar. Du river lite där bak också. Ja, det är väl ibland ett halvt poäng får du för den. För att jag kliar mig i rumpan kan vi säga. Ja, men jag gör ju inte det så. Nej, det är ju inte bara där. Man kan tro att det men är så var enkelt. Var kommer det ifrån egentligen? Jag vet inte. Jag är där man, inte ska med fingrarna helt enkelt. Ja, men det är jättesjukt för att ingen annan. Det är mycket pappa, hår från pappa kläderna. Pappa har. Men pappa har sådär, men det är för att han typ meckar. Ja, men det gör ju jag med. Fast på andra saker. Nej, men alltså det är mycket trädgårdsarbete. Okej. Men uteplatsen har du gjort. På sista tiden. Där och du har inte tvättat händerna sen dess? Jo, men det kommer ju nytt hela tiden. Okej, okay, inte... vi kör nästa fråga. Jag fick ett halvt poäng. Ett halvt poäng. Ja, men det är svårt att förklara. De är mörka av naturen. Okej, okay, stop it. Vilken dag träffades vi för första gången? Onsdag. Skänning i marken är alltid onsdag. Torsdag. Nej, vad fan! Käften var det där. Det var en torsdag. Fast det var charmigt att du visste, för att, ja precis, vad skulle du säga? Skäringemarken som vi träffades på är bara första onsdagen och torsdagen i augusti. Precis, och jag minns att det här var andra dag. Gumma? Nej, det var fan första. Nej, det var fan andra. Ett halvt poäng. Där kan du bjuda på. Varför ska det vara ett halvt poäng när du hade fel? Okej, noll poäng i hitmobil igen. Men jag var i alla fall på rätt spår så jag kommer komma in hit väldigt snart. Okej. Hur många gånger varje dag stänger inte jag toalocket? Aldrig. Det är faktiskt rätt. Aha. Jag gör nog aldrig. Jag stänger nog aldrig toalocket efter jag kissat. Nej, och nu börjar jag ha det öppet. Hela tiden bara för att jag ska sluta irritera. Ja, men varför vill man inte lufta ur den? Det säger vi sig självt om man vill göra. Vem vill inte lufta ur sin toalettstol? Ja. Vem vill stänga och stänga in allt det där otäcka? Spolar man så stänger man inte in otäckt. Nej, men då kommer ju upp genom vattnet igen. Livets kretsgång. Toalettkretsgången. Mm, precis. Noll poäng, eller rätt. 1,5 poäng. Jag har 0 poäng. Men jag är inte ledsen för att du vinner alla challenge ändå, så att... Vad spelar det här för då? Ah! What the fuck? Det var godmorgon-ljudet.
Okej, okay. Det vill jag inte höra igen. Då vill jag inte vakna mer. Buffa, hjälp mig nu. Kom igen där. Nej, nu är det pin om jag inte tar den här frågan. Alltså. Nu måste jag få lite poäng också. Hur arg tror du att jag blev när du gav bort mina precis nya skor till Leo som jag hade fått? Vad är det där för sjuk jävla fråga? Ja, asarg uppenbarligen eftersom du bråkade i 2 dagar om det typ. Nej, alltså Dan Hjalmar är för jävla mongofråga det där. Alltså vad fan är det där? Ja, asarg. Är det rätt eller nej, fel? Nej, du har skala 1-10. Ja, typ 10 förmodligen eftersom du bråkade i 2 dagar. Ja, tack Daniel att du gav mig en fråga i alla fall kan. Vad är det för sjukt? Det är väl ingenting jag vet om det är så. Gör att du var arg. Daniels fråga är asweird alltså. Hur många glas cola zero per dag dricker jag? Det är också skitweird för jag dricker 90% burk. Ja, och sen dricker du inte ens ett glas. Så du kan inte räkna ett glas för du dricker aldrig upp det. Nej, men ungefär hur många liter cola zero om dagen dricker jag? Den är ganska lite bättre. Jag vet ungefär. Jag skulle säga ungefär 2 liter. Va fan, det var det jag tänkte också. Mellan 2 och 3 liter skulle jag tippa. Ja, det är inte hör. Nu leder du med 2,5 mot 0. Nej, just det, 1 ja. Är det lika bra fråga? Ja. Den här också är jättekonstig. Ja. Hur många gånger om året förstör jag företagsbilen så Daniel blir jättearg? Alltså, what the fuck är det för frågor? Och jag håller... Okej, svara på den så ska jag säga någonting sen. Jag tror inte att du har förstört ens någon företagsbil. För det är ju bara Kian du har förstört. Kian och din mormors vet jag att du... Är det en gång? Ja. Vart han jättearg idag? Nej, det är alltså, why, Daniel? Vad är det för sjuka frågor? Jag har kört punktering på Volvo XC90. Jag har kört punktering en gång. Men annars har jag inte förstört. Nej, alltså hans fråga är så jävla weird alltså. Okej, okay, du får den. För det var Daniel som hade fel på den, måste jag säga. Du får den. Då är jag 2 och du är 2,5. Ja. Det bästa är att han har skrivit 8, 9 och 10 så står det valfri fråga. Tack Daniel. Tack Daniel att jag fick välja själv. Och sist. Alltså what the fuck. Det jävla... Är det inte ens några frågor? Nej, det står valfri fråga på de sista. Alltså vad är du för snubbe Daniel? Alltså, på riktigt. Men den här går. Vad spenderar jag mest pengar på förutom Cola Zero? Den är lätt. Ja men alltså jag tänker privat eller nej, till jobb. Nej, överlag. Ja, men då är det ju alltså kameror, datorer. Yes. Alltså sån yes. Utrustning. Rätt. Men vill du ha en bonus så kan du få en poäng för den. Jag bjussar på den för att det är söndag. Vad spenderar jag mest privat på? Och det är inte cigaretter i grannen. Alltså, aj. Men det är ju cola. Vad står det förutom det? Vet du att grannen hade en punkt vi skriver upp så här vilka vi lånat ut pengar till och då var närmare så här 4 000 i cigarettpengar han hade lånat på bara några månader alltså. Men säg då eller är det men Cola Zero är det ju ja förutom Cola Zero förutom det då vet jag faktiskt inte mördarsniglar nej det vet jag inte nej men det är nog jag har inte den blekaste för jag är way för trött för det, men du får poängen då. Nej, det vill jag inte ha. Nej, alltså du får bara det första. Jag svarade, jag vet inte så jag kan inte få poäng. Nej, du får inte bonuspoänget, får du inte. Solglasögon. Nej, de har... Jo! Okej, solglasögon. Har du lagt väldigt mycket pengar på. Ja, men det är ju för att jag tar sönder typ och försvinner typ. Precis, men det var ju inte vad som, var helt. Här är bonusfrågan. Hur många solglasögon i snitt tror du jag förstör på ett år? På riktigt helt ärligt. Eller som försvinner. Försvinner eller förstörs? Ja, då skulle jag säga 14-15 stycken. Ja, det var ungefär det jag tänkte också på riktigt. Alltså nästan ett par i månaden skulle jag säga. Ja, fast ändå ett till. För att tar du sönder ett par så kommer du att tappa bort ett par ja. Också. Ja, men det där fick du bonus på. Då, är det fan... Då fick jag ett helt poäng där kanske. Yes, nej, alltså ett halvt så att jag får ett helt poäng. Ja, 5 poäng totalt. Woohoo! Och okay. Jag har 2. Här då. Ja,
Tjena, välkommen tillbaka, Kaffe. Vad spenderar jag mest pengar på? Skit. Nej. Ja, men bara jävla skräp. Nej, men smink. Nej, det skulle jag faktiskt inte. Skor. Nej, det skulle jag faktiskt inte. Hår. Nej, det skulle jag faktiskt inte. Ögon. Nej, det skulle jag faktiskt produkter. Inte. Produkter. Och då ögon. Spa. Va? Jag har väl aldrig varit på ett spa. Däckbyten. Men va? Oljebyten. Nej. Kupévärmare. Jocke, fel, fel. Okej, nu gissar jag. Jag kommer göra så här för att betona att jag är verkligen... Presenter till mig. Jag tror på riktigt det här, va? Ja, det, för att du köper det åt helvete mycket presenter till mig. Det gör fast du faktiskt. Fast du inte fyller år. Ja. Ibland blir jag fan arg alltså när du kommer hem och handlat upp halva kortet på presenter till mig. Det har jag inte gjort. Så nu får du komma ut. Så där. Nej, men jag skulle faktiskt säga... Hej, morgon. Ja, presenter till dig eller godis. Ja, eller men då är det nog presenter till mig eftersom det är lite mer pengar du lägger på det. Det vet jag inte. Ja, då vill inte jag veta mycket. Hörrni, jag ser surminen ni har mot varann. Nej, du är ja, här också. Hur klumpig är jag från skala 1 till 10? Daniel, tack så mycket att då är jag alltså klumpig. För annars hade inte den här frågan varit med överhuvudtaget. Så ja, det är snällt, men... Daniel, att du så här mellan raderna säger Jocke, du är svinklumpig. Nej, men du är faktiskt inte 10. Nej, jag skulle det säga inte att du är kanske... Sen beror det på med vad det är. Ja, men jag skulle säga att du är väldigt klumpig, att om det står någonting på kanten, då har du ner det. Ja, men... Och typ kola grejer och alltså sådana absolut, där saker. Absolut, den tar jag verkligen på mig. Men pratar vi redigering, oj förlåt, så är ju inte absolut klumpig. Då är ju jätteduktig istället. Så det beror ju på. Vi säger en femma. Ja. Sa du en femma? Ja, nej, det gjorde jag inte. Så nu nej, gav jag mig. Jag skulle säga en femma sexa. Det beror, ja, det beror på, för att du är ju medelklumpig. 6 poäng till dig. Daniela, alltså dina jävla frågor alltså. Vad är det roligaste vi har varit med om som vi typ har dött i garv av? Ja, det där håller jag med. Daniela. Ja, den där håller jag med om. Det är en weird fråga. Vad är det roligaste vi har varit med om som vi har garvat så att vi dör? Nej, så att vi typ har dött av. Så, alltså, what? Alltså, nej, alltså, på riktigt, frågorna. De är inte utav denna världen. Nej. Ja, är det något specifikt han syftar på då? Jag vet inte. Han vill nog bara veta om jag har varit med om något jätteroligt. Ja, och då står han, alltså ni är sjuka psykopater alltså. Sjukaste jag hört alltså. Nej, jag... Ja, jo, det är ju fan, fast det kommer jag gärna stängt av den här sen, för jag vill inte garva bort hela jävla vi. Det är de här jävla frågorna alltså. Fatta, tänk om du kommer till Vem vi blir en miljonär. Vad är det värsta du har varit med om som gjorde att du grät och alla stod och tittade på? Är det A, du fick frågor av Daniel? Eller B, hunden morgon när du skulle vakna? Nej, men på riktigt alltså. Mm. Eller vilket land tycker du är coolast? Armenien, B, Estland? Ja, men alltså på riktigt. Du är ju helt i betraktarens ögon varenda jävla fråga. Hur många gånger om dagen så rapar jag? Daniel, har du någon fakta på de här frågorna? Eller någonting du har varit här hemma och skrivit ner? Alltså jag vet att du rapar varje dag. Mm. Väldigt många gånger om dagen. Jag har faktiskt ingen aning. Det var en avslöjning. Nej, jag har ingen aning. Vi skiter i de här jävla frågorna alltså. Daniel, du förlorade det här. Jag säger att du och jag fan vann ihop och Daniel får förlora. Så kommentera om ni håller med, för det här, så där, what the fuck är det här? Jag tycker faktiskt också det. Alltså, what? Och de är verkligen slut efter. Och han har på riktigt fyllt i de sista med valfri fråga. Alltså, tänk att vi hade suttit här inte sett som bara, okej, nu ska vi komma på några valfria frågor. Ja, precis. Nej, men godnatt, för nu ska vi gå och lägga oss igen. Nej, du ska fast här redigera. Nej, jag ska ut med hundarna och sen hundarna, ska jag... och sen redigera. Sen får du sova en liten stund. Ja. Jag ska gå in i den. Så. Ja, gör det. Och jag har gått och lagt på. Ja. Tack så mycket för att du kollade, och det var fan mig alla som förlorade, inte vi. Ja, det var det faktiskt. Tack så mycket för att du kollade. Ha det bäst. Hejdå!